Ingenstans har du ett hem. Det bombades för länge sedan. Ingen fattar hur det känns att bli skjuten vid en gräns. Vart ska du ta vägen nu? Nu när ljusen brunnit ut. Vem ska ta dig i sin famn? Ingen känner till ditt namn. Aha. Ingenstans får du ett jobb. Ändå har du framtidshopp. Ingen fattar hur det känns att bli nekad existens. Vart ska du ta vägen nu? Nu när pengarna är slut. Vem ska ta dig i sin famn? Ingen känner till ditt namn. Aha. Aha. Politikers förakt. Ett liv på en madrass. Så skapas under bomberna